Och nu har jag äntligen fått klart bilen, tror jag. Så vi ska se om den startar. Jag hoppas det. Men är du verkligen säker på att det är helt omöjligt? Ja. Kan jag övertala den på något? Nej. Är du verkligen säker? Ja. Har vi ingenting man kan vända med något rejält? Jädrans skit då. Jag heter Daniel och det här är min familj. Paula, vår dotter Eleonora och vår hund Henry. Vi har lämnat Sverige för att bygga vår dröm. Ett nytt liv i södra Frankrike. Vi jobbar som juvelerare och redan 2019 testade vi en idé som förändrade allt. Tänk om vi faktiskt kunde bo och arbeta var som helst. Så vi packade hela verkstaden i ett släp och flyttade till Frankrike i 6 månader. Och sedan dess har drömmen om ett liv i Frankrike aldrig riktigt släppt. Nu gör vi den verklig. Vi sålde vårt hus, valde bort lån och köpte en ruin kontant 45 minuter från Medelhavet. När huset var betalt hade vi 200 000 kronor kvar och det är precis den summan vi ska renovera allt för. Tak, väggar, golv, el, vatten. Allt ska vi bygga själva på minimal budget. Och vi vill visa att den här drömmen faktiskt går att leva. Att det inte krävs miljoner för att skapa ett nytt liv. Så, följ med oss. Nu kör vi! Hej, varmt välkomna till den här veckans avsnitt. Det blev inget avsnitt förra veckan. Nej, och vi är kvar i Sverige är vi absolut inte. Vi är kvar i Frankrike. Och det var inte riktigt tanken heller, utan tanken var att vi skulle vara i Sverige nu. Men så blev det inte. Bilen är fortfarande inte riktigt lagad och vi bestämde oss efter mycket om och men för att stanna kvar här. Men det har ställt till det lite grann på lite olika sätt. Så att det ena är ju att vi har en pall med en terrass som ligger uppe i Sverige som vi behöver frakta ner på något sätt. Så är det någon som har plats för en helpall på 360-370 kilo, hojta till. Det vore jättesnällt om ni kunde ta med den. Annars så bokar vi frakt med något fraktbolag, men det kommer att ta kanske ytterligare någon vecka. Så att den går vi och väntar på nu. Och sen är det så att eftersom vi är kvar här nere, ja, vad ska vi hitta på nu då? Bada kan vi ju, men vilka är de bästa stränderna? Var ska vi åka någonstans? Vad måste vi göra och se? Och då ska jag lägga till en sak. Det är alltså 38-39 grader varje dag just nu. Vi ligger 11 grader över det normala snittet för den här årstiden. Det ska vara runt 27-28 grader och vi har nästan 40 varenda dag och varmare kommer det att bli. Så ja, det får gärna vara sånt som är hyfsat rimligt att göra under de här väderförhållandena. Marknaden i Pessenas känner vi till, men vilka mer marknader borde vi besöka? Och sen fick vi tips om en bonde i Cessenon som inte ligger så långt bort ifrån oss här. Vi skulle tydligen åka dit och om hans bil stod ute vid vägen skulle det gå att handla grönsaker. Och vi har letat och vi hittar honom inte. Och det var någon av er som tipsade om det när vi träffades här. När någon av er kom och tittade på ruinen. Så snälla, den det var eller den som vet om vilken bonde det här är som vi kan handla grönsaker av. Skriv en kommentar om det så vi kan åka dit och plundra hans lager på grönsaker. För vi äter mycket grönsaker. Och alla andra tänkbara tips, kom med dem. Bring it. Vi är ändå här så vi måste ju få uppleva det här stället. Det blir mindre och mindre gjort i ruinen per dag ju varmare och varmare det blir. Vi får kanske någon timme gjort på kvällen, någon timme på förmiddagen. Som bäst är det alldeles för varmt, då är det som det är. Paula är sjuk igen så vi har varit lite förkylda fram och tillbaka. Så skriv gärna en hälsning till Paula så blir hon jätteglad. Och tack till alla er som följer oss. Tack till alla er som tittar, delar vidare. Er som har blivit medlemmar inte minst. Gilla, dela, följ oss. Köp våra coola tröjor och stötta oss på de sätt ni kan. Vi uppskattar det jättemycket. Ja, men nog med allt pladder. Nu kör vi igång den här veckans avsnitt. Eleonora sitter här, lite skruttig och sjuk. Men ändå ganska glad. Har precis diskat sitt slott som hon köpte på loppis. Och upptäckte att det fanns en liten trädgård i också. Det var fint, eller hur? Under tiden sitter pappan här i röran och jobbar. Längtar efter diamanter just nu. Ja, längtar efter en riktig verkstad just nu också. Så, jag håller på att göra den här klusterringen. Kolla vad fin den är. Här är en gammalslipad jättespeciell diamant. Se om det går att få någon slags vettig bild på den. Se här. Centrumstenen är den i alla fall. Och Nu ska vi se. Borde kunna zooma in lite kan jag tycka. Den är gammal. Och det betyder att den är inte perfekt slipad. Kan du snurra lite på den? Så den är slipad nästan som man tittar igenom en glasbit. Den glittrar inte så supermycket. Men den bryter ju ljuset så som en diamant. Den är jättefin. Den är asymmetrisk. Lite svår att fatta för att den har lite egen vilja kan man säga.
Sen så håller jag på, så har jag gjort nu, måttat ut för småstenar i skenan. Och det är alla de här? Ja, på fri hand, en väldig massa småstenar. Så det blir liksom ett asymmetriskt mönster. Och det är också blandat gamla, nya stenar och lite allt möjligt. Så det är... Från gamla smycken som en kund har lämnat in. Ja. Den här kommer bli supercool, den här ringen, tror jag. Det tror jag med. Just också att den är mycket liv i den. Ja, det är häftigt. Och våra vänner, de är på stranden. De är och provar igen. en ny badstrand idag igen. Ja. Jag tror man provar nya varje dag. De närmar sig den här Nakenstranden i Agde. Stranden Kryper ner. farligt nu nära faktiskt. Ja, de har inte så många. De började längst bort och så jobbar de sig inåt. Så nu, ja, vi får se. Men de är på väg hem. Så det blir snart lite middag. Ja. Vi har faktiskt fått en hel dag med jobb. Men Eleonora vaknade sjuk i morse. Så att hon har sovit. Jag har klappat och bara kramats. Det var nog Caspian och Lovelia som tog med lite svensk skolsjuka, tror jag. Svensk smitta. Ja. Nu är hunden på väg att hoppa upp på dig. Vill du det? Du får komma. Och hopp, hej. Nu är Henry här också. Det är varmt nu. Det är 11 grader hemma i Sverige. Idag. Ja, alltså vi ska åka hem snart. Vad är det för dag idag? Måndag. Vi åker hem. Så det är över en vecka kvar. En vecka åker vi hem. Ja, precis. Sen får vi se lite när vi faktiskt åker hem nu. Antingen åker vi För på vi ska ju åka tisdag på eller en på torsdag. ädelstensmässa. Men eventuellt så får inte barn gå in på inköpsdagarna. Nej, och då betyder det att då kommer vi inte åka i början på veckan. Då åker vi i slutet på veckan istället. Så... Vinner vi några ruindagar? Ja, ruindagar och pusta ut dagar kanske. Lite sådär. Kanske vi tvätta bilen också, inte bara laga. Nej, men nu måste jag fortsätta fatta. Ja, jobba på. Nu kör vi. Och Henry mår väldigt, väldigt bra efter den här operationen. Vi tror att det kan ha varit så att han kanske faktiskt haft ont längre än vad vi har förstått. För han är en väldigt trevlig hund. Det är en ny hund. Ja, det är en ny hund. Det är lite som han var när han var yngre. Vi trodde liksom bara att han hade blivit gammal och sur. Men han har nog haft ont, stackarn. Nu är han jättehärlig. Världens gosigaste kille. Ja, så det jag gör nu då, jag har jag har fräst ur säten för alla stenar. Eftersom alla stenar har olika storlek så får man liksom mäta varje sten innan man fräser med en rund kulfräs så man får liksom rätt diameter på hålet. Så nu håller jag på och tar ur materialet mellan med hjälp av en gravyrstikel och en gravyrmaskin. Och det som blir kvar, det är det som kommer hålla stenarna sen. Det är liksom det som blir klorna. Det här är första steget i många steg. Sen har vi den här. En platinaring. Som ska få vita diamanter i sig. Jättefina stenar. Den här kommer bli skitfin. Det är fantastiskt. Det är jobbigt att jobba med, men det är helt underbart. Jag har en halskedja i platina som jag älskar. Jag kom också till den insikten efter Caspis alla hinkar. Ja, det är sen kväll. Det är fortfarande runt 30 grader. Och nu har jag äntligen fått klart bilen, tror jag. Så nu ska vi se om den startar. Jag hoppas det. Och så får vi se om allting går åt pipan nu eller vad som händer. Det var länge sedan jag satt i den här stolen. Batteriet.
Så jag har batteritorsk. Så jag måste lösa det. Jag får kabla igång den. Se om någon kan hjälpa mig. Kanske Jonathan eller så. Med lite starthjälp från Jonathan. Batteriet var slut så är bilen nu igång. Jag har fyllt på olja. Alltihopa är kollat och klart. Den håller fortfarande på att ta i sig lite vatten. Jag kommer att byta det mot glykolblandat sen. Turbon, ingenting konstigt. Det sprutar liksom ingen vatten någonstans. Så nu ska vi börja ut och provköra får vi se. Alltså vilken underbar lättnad det här är. Nu hoppas vi att det verkligen funkar allting. Nu är det sista kvällen för våra gäster och vi tar en god middag. De ska åka redan vid 6 imorgon bitti. Och det är inte så lätt att vara goda värdar eftersom det är så mycket annat som händer hela tiden. Men ja, vi kämpar på. En crème brûlée som vi bränner av i verkstaden, det är vi verkligen värda. Det borde alla ha hemma. Så. Jag tar den så det blir ett svart ficka bara. Nu ska vi försöka fixa bilen. Ja, alltså så här. Bilen rullar nu. Så långt är det klart. Men det är någonting med turbon som det läcker någonstans. Och då i Sverige så finns det på Biltema att köpa typ som rök på burk som man kan spraya bara. Så man kan liksom hitta vart det läcker. Det verkar vara helt omöjligt. Ja, det verkar inte gå att få tag i här. Ja. Så jag har en teori om att jag kan ta en av Guds gåvor till mänskligheten, faktiskt cigarrer, och få fram rök med. Så jag köpte den här automatiska pumpen i morse som man har för att pumpa badleksaker med. Nu har vi provtryckssystemet, det kommer inte ett rök någonstans. Vilket innebär att antagligen är laddtryckssensorn som har, ja, den är väl fullkläggad med olja så jag behöver plocka sig och göra rent. Sen tror jag att det faktiskt funkar det här. Håller tummarna i alla fall, vi får se. Vi provar vidare. I skuggan. Nu har jag gett upp för dagen. Bilen rullar men den funkar inte som den ska. Och vi har massvis med folk som hör av sig med massa bra tips. Men nu är det faktiskt läggdags. Och ja, vi får på det igen imorgon. Jag hoppas verkligen vi kommer iväg i tid för den här mässan som Paula verkligen vill gå på. Jag vet att hon har sett fram emot det jättemycket. Klockan är 21 så det är verkligen dags att gå och lägga sig. Godnatt. Ja, det är gräsligt varmt idag. Det är 40 grader varmt. Men jag är nu på väg till Volvo i Béziers med vår Volvo. För att efter mycket om och men så lyckas jag inte lösa det här problemet. Och jag fick kontakt med en Volvo-guru som heter Bo. Som jag pratade med och han sa att jag har antagligen gjort allting rätt. Och det är bara det att nu behöver jag uppdatera programvaran i Volvon. För den har antagligen liksom hakat upp sig kan man säga. Så med det sagt, rull mot Volvo i Béziers som tydligen ska vara bra att ha att göra med. Och sen så får vi se hur snabbt de kan lösa det här. Ju fortare desto bättre för vi vill till Sverige. Ja, fortsätt ni följer. Ja. Nu är hela familjen samlad här. Elinora sitter och frågar Siri om dinosaurier här i soffan. Okej. Wow, nu är det klart. De bjöd på det. Nej men alltså varför? Nej, jag vet inte. Alltså det är helt otroligt. Det är svenska bäst. Man vet aldrig vem de känner hemma i Sverige. Behandlar alla svenskar väldigt väl. Nej men nej, vi fick det goodwill bara. De fixade till det. Det var en koppling som läckte. Ja, vi får se då. Startar du då så får jag höra. Ja. Thank you. Thank you so much. Men skvätt på lite på benen då Liz, så slipper du bli så varm. Det är fortfarande en fel kod. Det är fortfarande en fel kod? Ja. Ska vi gå in och prata med dem då? Ja, men jag gillar ju se vad det är för fel kod som kommer upp. Men ska vi inte bara säga det då? Eller? Ja, men jag kollar och ser vad den säger. Vi fick vara glada en stund i alla fall. Ja, exakt. Ska jag gå in och säga att det är något problem? Nej, men jag kollar. Jag läser av den snabbt bara. Ska vi se. Jag sa att de nollade den. Har jag ingen laddning på datorn nu eller?
Verkar som att min dator är död. Nej, nu hoppar den igång. ABS-lampan lyser fortfarande. Aha. Bra. Nu ska vi se om ABS-lampan har slocknat. Susar fortfarande sådär. Ja, det susar här nu. Ja. Men, ska jag säga. Okej. Nej, det står att det ska funka. Nej, ABS-lampan börjar blinka. Nu slutar den blinka. Aha. Okej. Får jag bara provköra en vända då? Ja. Ja. Vi går in till Volvo igen. Ja, gör det. Svalkar oss. Ja. Nej, de vill inte hjälpa till, visar det sig. Så vi, De har fixat tätningen, men de vill inte röra bilen eftersom turbon är bytt. Och då menar de på att den är modifierad, så då kan de inte hjälpa till. Men jag behöver hjälp att nollställa datorn, men det vill de inte ens göra. Jag har sagt, rör inte turbon. Du behöver inte göra någonting, jag behöver bara nollställa datorn. Bara, nej, det gör de inte. Så när de sa att de har fixat den så var det inte riktigt sånt. Oui, mamma. Ja, men flytta på dig bara då. Så. Ja, men vi drar bara. Men är du verkligen säker på att det är helt omöjligt? Ja. Kan jag övertala den på något vis? Nej. Är du verkligen säker? Ja. Så jag försöker övertala honom nu och hjälpa oss ändå. Och fråga om... Alltså det är lite moment 22. Han säger att det är deras policy att ingen kan hjälpa oss med att göra det här. Men sen säger han också att Volvo är de enda som kan hjälpa oss med det här. Så jag bara, så du menar att du strandsätter oss i Frankrike? Nu kommer den här. De vägrar göra det här för att det är någon policy de har på Volvo och det får man väl respektera då förstås. Men så säger jag så, men om inte ni kan hjälpa oss och någon måste hjälpa oss för att man kan inte göra det här själv, man behöver liksom deras system. Då sa han så här, ja okej. Jag bara, men du eller någon mekaniker här kanske känner någon som. Ja, men det gjorde de ju. Så jag fick några kontaktuppgifter till någon gubbe i Agd, så vi får se. Jag tror att Daniel ska ringa till den här Bo som har jobbat på Volvo och se om det kanske ska vara något, jag vet inte. Okej, nu ska vi lämna bilen här hos den här Volvo-specialisten, så får vi helt enkelt se om de kan fixa den istället. The turbo it's broken? No, it was broken. Okay. Yes, it was. Okay. I changed Sorry, for... my English. Oh, it's okay. It's so great. No, le turbo c'est un turbo neuf. Oui, donc il a été changé avant de venir ici. Oui. Ensuite. No, ici. Han sa det att värmen gör att den här armen dör. Den som du bytte? Ja, den plastarmen. och antagligen så har den här stått öppen. Men när jag har bytt armen, då är den stängd. Men sen funkar den inte som den ska, för att den är död och gammal. Så därför kan det vara där problemet med trycket ligger. För det är trycksensor sitter i den här inne. Det kan vara så. Okej. So, but so if you... So it's not a computer thing? No, it's not a computer thing. Reset computer and change this, it's okay. Yes, okay. But do you recommend delete or It's fix? possible. What do you recommend? No, fix, no. Yeah. Or delete you. Okay, but what is your recommendation? Not delete, You not delete. Okej. Men han kan fixa det i alla fall. Men då han återkommer imorgon med en dom. Okej. So do you want us to be here at 9? Or you call us and say the tomorrow car at is... 9 I call you. Yeah, Okay. It's okay. It's okay. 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 Please Thank you. call and say it. Yeah. Wow, okej. Vi är på AN Auto som är Volvo-specialister. De hjälper oss när inte Volvo gör det. Ja. Ja, i Agd. Agd. Okej. Merci, monsieur. Oui. Yeah, Hade you de have långt something blue in the toilet. That's what very cool. Okej. Do you need anything else? You need a key? I need a key. Yes. It's okay for me. Yes. Okay, good. Följetongen fortsätter. Nu är det så här. Vi har varit på AN Auto nu i Agd och lämnat in bilen. Det här är en lång men ganska rolig historia. Så här råkar det ligga till. Paula tjatade på killarna på Volvo-verkstan som vägrar röra vår bil eftersom vi har lagat den själva och då vill de inte röra den. Och så frågar de, finns det ingen annan i området som är duktig på Volvo som ni kan rekommendera? Och efter mycket om och men så gick den äldsta av herrarna, antagligen den som är chef, gick och hämtade sin mobil och så typ öppnade upp mobilen och sa åt Paula att ta en skärmdump på bilden. Och där fick hon kontaktuppgifterna till AN Auto. Så sa han så här, ja den här killen, pratar med honom, hej då. Och så, nu har vi varit där. Och
det lutar ju åt den här killen Jag drog kortet. Vi måste till Sverige för vår dotters kalas. Ja. Alltså det skulle betyda allt för henne om hon kunde komma till Sverige. Vilket visserligen är sant. Så det är ju så. Men nu är vi på, nu har vi dumpat av bilen i alla fall på en verkstad. Och det är en bra början. Och de lovar att kolla på bilen. Och han började rota lite, ställa lite frågor och kom fram till att så här, okej, det kanske är så att han vet vad felet är redan. Hoppas. Varför ska hon gråta för? Varför ska du gråta? Vad gör Eleonora? Är hon på jakt efter hunden eller? Jag tror det. Ja, okej. Ja. Eleonora, du måste fråga först innan du klappar någon. Ja. De pratar engelska. Så du kan fråga på engelska om du vill. Kom. Mm. Du kan säga så här. Can I pet the dog? Kan du säga det? Can I pet the dog? Ja. Jättebra. Men du får säga då. Excuse me. You have something to say? Vill du berätta något? Ja. Okej. Can I pet the dog? De hör inte dig, älskling. Is it okay for her? Det är okej att du klappar hunden. Det är roligt. Typ som... Hej, jätterola. Nu är vi och loggar bilen. Ser ni? Men här är min mamma och pappa. Här är förstås killen som lagar bilen. Här är han. Ser ni? Ja. Ja. Det börjar bli tråkig följetong där. Nu har vi varit på verkstaden och pratat med killarna där. Världens mest tillmötesgående, superhjälpsamma, superhärliga människor. Sjukt bra recensioner. Ja, bra recensioner och bra 100%. Vi kan än så länge varmt rekommendera dem. Jag tror vi kommer kunna fortsätta göra det. Men det de har räknat ut i alla fall. För det första, under provkörningen nu så började AC-kompressorn på bilen brinna. Det hade ingenting med saken att göra. Men som tur var så hände det där och inte när vi var på väg när vi körde Tyskland eller något sånt där. Så vi har liksom fått en havererad AC-kompressor också på köpet här nu. Det som har hänt det är att det sitter bakom motorn, mellan avgasröret och motorn kan man säga, så sitter någonting som heter dieselpartikelfilter. Och det här partikelfiltret, det är till för att fånga upp sot som blir när bilen förbränner diesel och sen förbränna sotet så att det liksom upphör, så att det inte blir något mer sot, så det minimerar mängden utsläpp av partiklar. Oljan har trängt in i det här filtret. Det är som ett nät kan man säga, fast om man tar ett nät och så drar man ut det så att det blir massa tunna, små, långa kanaler. Det som har hänt är att oljan från turbon när den gick sönder har runnit in i det här partikelfiltret och det hettas upp och blir ungefär 280-290 grader, någonting sånt där. Och när det är så pass varmt, då förkolnas oljan in i filtret och bildar liksom som ett klägg. Typ egentligen som kol som sitter. Och det som har hänt nu är att det här har bränt fast in i partikelfiltret och partikelfiltret har därmed alltså dött. Ja. Så det måste bytas. Dieselpartikelfiltret behöver bytas. Vi behöver också byta något som heter virvelspjäll som är ganska komplicerat att komma åt och det sitter högst upp på motorn. Och vi behöver utöver det en AC-kompressor. Och det här kommer ta en vecka att få fram delarna och det kommer ta en dag att byta delarna. Och förhoppningsvis då så är allting grönt och funkar. Är det inte det, då fortsätter den här historien och så får vi väl se hur lång tid det tar innan vi får igång bilen. Men vi är i alla fall strandade i Frankrike i minimum 8 dagar från och med nu. Ja, vi hade ju tänkt åka på den här ädelstensmässan som vi var så glada för. Det blir inte av nu. Sen är ju nästa liksom stora händelse i vårt liv är ju Eleonoras kalas. Hon fyller 5 och hon saknar ju såklart sina kompisar i Sverige. Och ja, vi är med förstås. Det är ju så här. Vi kanske inte hinner till den 11:e när vi skulle ha kalaset. Så antagligen får vi skjuta på det. Så ja, vi får se. I absolut värsta fall så kommer vi inte till Sverige. Så får vi, jag vet inte, flyga fram och tillbaks. Vi vet inte hur vi ska lösa någonting just nu.
Det enda vi vet nu är att vi har en vecka till att renovera i huset i alla fall nu. Så att det är vad vi kommer göra. Jävlar vad vi ska renovera nu. Ja. Det är så det känns. Ny dag. Samma äventyr. kläder. Nya äventyr. Ja. Ja, vi har köpt en bil. Ja. Har vi gjort. Som vi inte har sett. Och då tänker ju ni säkert så här. Dårar. Eller något. Ja. Kan jag tänka mig. Och det är mycket möjligt att vi är det. Vi hade nog kanske inte varit här i Frankrike om vi inte hade varit lite knäppa. Så att, det säger väl sig redan, alltså det här borde ni redan veta. Ja. Men i alla fall, vi har köpt en... Så här, igår så hörde Maria och Anders av sig. De bor i Bisminervois. Maria och Anders är kända sedan tidigare för att Paula fick ett par skyddsskor av dem en gång i tiden. När vi precis hade satt igång med renoveringen. Och nu hörde de av sig igår kväll. Vi fattar att bilen är paj. Vi fattar att ni sitter strandsatta. Vill ni ha en bil så kan ni få köpa vår gamla Saab som står här nere. Den är sedan 2006 och den funkar jättebra och sådär. Men vi hade ändå tänkt ta den till Sverige för att byta ut den mot en annan bil. Så om ni vill ha den så får ni den för skitpengar. Så vi har köpt den osedd. Så att vi åtminstone har en bil. Så får vi lämna tillbaka Skrutti Bang Bang här till Magnus. Ja, vi har ju lånat Skrutti Bang Bang här av Oti och Magnus. Och de behöver ha tillbaks den. Så vi blev ju dödsstressade när vi insåg att vår bil inte rullar. Vi kommer inte till Sverige och Skrutti Bang Bang ska tillbaks. Så bara shit, vad gör vi? Ja. Så att då har vi löst det i alla fall. Vi får liksom lösa ett problem i taget lite nu. Ja. Så är det så nu att vi inte får igång våran bil på en gång. Då har vi åtminstone någonting att rulla med och någonting att faktiskt åka till Sverige med om vi skulle vilja. En ny Skrutti Bang Bang. Ja. 20 år gammal. Nu har vi gått ut gymnasiet och börjat jobba. Ja. Henry tycker inte om att åka bil. Han tycker det är fruktansvärt. Nu sitter du lös också, det brukar jag aldrig göra. Ja, du får stanna där bak och jag vill inte ha fram dig. Nej, det får stanna där. Glömde Henrys koppel hemma så det fick bli ett spännband. Det känns ju fint att gå... En spårlina skulle det också kunna vara. Ja. Vi får väl låtsas att vi har varit och spårat tryffel eller något. Där är den. Vrålåker. Ja. Hello! Vad jag förstår nu så kan man inte... Den här elhissen funkar inte bak och han hissade ner rutan. Vilket var lite dumt. Annars så funkar det som den ska och spolarmotorn är trasig. Ja. Så, men den här ska väl förhoppningsvis funka. Den är lite skitig så vi får tvätta den. Ja, sen funkar det är bra. Okej, ska vi se. Tvätt av lånebilen här. Så, ja, vi tvättar den, lämnar tillbaka den. Där borta står vår nya bil. Även nu känd som snutbilen. För det ser verkligen ut som en snutbil. Vi börjar mäcket med nästa. Problemet är att vänster ruta bak går inte upp. Men man hör motorn gå. Jag tror jag behöver plocka isär dörren. Haka i rutan igen. Och sen kommer den att funka. Så det är nog ingen stor grej. Men spolarmotorn fram funkar inte. Och inte heller vindrutetorkaren på första eller på det läget där man spolar. Så jag ska se om jag kan få ut några felkoder. Eller se om det är något annat som är knas med den här bilen. Så jag har lånat grannens diagnosdator. En sån här iCarsoft-dator. Så vi ska se om jag får ut någonting. Alltid bra att kolla. Spelar liksom ingen roll om det är en skruttbil som är 20 år gammal. Eller om det är en ny bil. Man måste ändå hålla lite koll liksom, tycker jag. Men det börjar bli tjatigt det här. Eller hur? Jo, det visar sig att spolarmotorn verkar vara trasig. Och sen så har själva mekanismen en vänster dörr bakåt sönder. Så den behöver vi byta ut. Nu på morgonen vid 10 så fick vi höra klockan. Kyrkklockan slår lite annorlunda mot vad vi är vana vid. Och nu har vi ringt och kollat. Vi tänkte först om den har gått sönder eller någonting. Och sen sa Paula, men kanske någon som har gått bort. Och tydligen så är det så att när någon i byn går bort, i det här fallet då så är det en man som är 94 år gammal som dog nu på förmiddagen. Då spelar kyrkklockan med den här melodin. Den har hållit på ganska länge nu. Vi är nog uppe i 5-6 minuter nu i alla fall snart. Så jag vet inte hur länge det kommer att hålla på. Och nu blev det tyst. Det här kan vi flippa eller floppa här.
Ja, Men det här är vårat merch som vi precis har fått. Vad är merch för någonting? För Merchandise. det är viktigt för mig också. Men vad är det då? Det är så här, vi har ju tagit fram lite tröjor och andra roliga produkter som man kan köpa för att stötta oss i ruinen helt enkelt. När vi sitter här i våra dammiga kläder och sliter så kan man Och vi köpa kan använda fint. kläderna själva när vi bygger. Det är roligt. Ja, exakt. Så nu får vi se hur de ser ut. Vi har inte sett dem än. Första gången. Titta. Nej, Lola var fin. Här är en tröja till Eleonora. Det är vårt hus, älskling. Den är jättefin. Kolla. Kolla! Gillar du den? Men loggan blir ju jättesnygg. Ja, eller hur? Gud vad snygg. Ja, Den här måste du prova sen, Stefan. ja den där måste vi prova. Det är Den är lite stor ser jag. Men La Ruine heter den där. La Ruine. Ja. Den är pappas. Ja, det är pappas. Nu får du hålla det här så man ser gumman. Här borta, här i kameran. Får du sätta den på pappa då? Kom då, så sätter vi den här. Så. Frankofil-tröja. Jag vet inte riktigt om du har någon sån här... Hör ingenting av vad du säger. Det är en tjej som blåser upp sin stand-up board här bredvid oss. Sorry. Jag vet inte riktigt om du har någon självmords liksom, om du vill dö. För att... Vad hände, älskling? Vad hände nyss? Det som hände var att jag skulle korsa den där lilla forsen där nere. Och det var lite halt. Så jag hängde liksom med ner i forsen några meter. Med Henry. Och det är mest synd om Henry, inte så mycket synd om mig. Jag har klarat mig utan skråmor. Men Henry han gillar inte vatten. Så han har ju varit och vänt i forsen. Och jag blev ju sittande i forsen tills det kom några fransmän och hjälpte till och drog upp mig. Och inte för att jag inte kunde komma upp själv. För jag kom upp själv. Det var Henry som jag inte kunde bli av med. Han klamrade sig fast med mig med tassarna. Jag är väldigt glad att du hade koppel på Henry. Annars hade han simmat iväg en bra Alltså, bit här. annars hade ni... Jag vet inte om ni uppfattar. Det är ganska ordentligt. Ja, där... Jag vet inte om jag kan peka som ni ser. Nej, det kan jag inte. Men precis mitt i bild nu. Där skulle Daniel kliva över varpå han halkar. Och åker med ner här en bit helt enkelt. Och men det hade ju kunnat sluta ganska Annars så måste jag säga att vi har haft en skitbra stund här vid floden. Ja, det här är en varm rekommendation. Ja. Rockebrunn. Äta mat här. Och så har man bilen nära stranden. Så kan man liksom, det är söt vatten. Det är inte så mycket folk. Helt underbart. Helt fantastiskt. Ja. Imorgon finns det en chans att vår bil är klar, det vet va? Jag vågar inte ens tänka på det. Nej. Ja. Men nu ska vi åka och handla mat. Det ska vi. Och skicka smycken. Ja. Oh, sorry. Pardon. Eleonora, kom. Spring till pappa. Vi kommer bli jätteglada när du ser vart vi ska. Nu ska vi gå och köpa lite glass, tänkte vi. Glassbaren har öppet här i Rockebrunn. Hade de inte när vi åt lunch. Vi ska köpa glass. Nu. Mm. Nu ska vi äta en god glass. Varsågod. Det är väldigt gott här. Strut? Nej, de är inte glutenfria. Okej. Skroppa ner den. Okej. Du kan börja äta om du vill, gumman. Smälter snabbt, vet du. Oui. Ja, du har en sked bredvid dig där. Ja. Jag ser ut att vara på jakt. Vad är jag på jakt efter då? Okej, nu är det i alla fall. Nu har jag dragit ur ringklockan så nu kan inte de här skitungarna ringa på igen. Jag hamnar i krig med dem efter att jag sprutat vatten på dem. Så nu är de på Så mig. de är på Daniel hela tiden. Och de tycker det är jätteroligt. De ropar på Henry också. Henry, kom hit. Henry. Men du, Ja. vi blir kvar i Frankrike. Ja, alltså så här, vi fick ett mejl från verkstaden idag.
om att en spridare också har gått sönder. Ja. När de plockade ur, jag kan inte allt det här, men någon del. Och någon mer kablar. Ja, slangarna till dieselpartikelfiltret. Ja, skit i det. I alla fall, så alltså bilen är kvar en vecka till på verkstaden. Ja. Och därmed blir det ju typ bara 2 veckor i Sverige. Inte ens det, 1,5 vecka i Sverige. Ja. Så vi ger upp Sverige Ja, nu. vi ger upp. Vi ska försöka fixa en dragkrok till Saaben och installera den så att vi kan använda den för att köra skräp med här nere också. Så kan vi liksom, har vi 2 bilar här nere, sitter vi inte strandsatt om det händer något. Ja. Och så skjuter vi på Sverigeresan och har ett poolparty för Elinor istället. Ja, det var ju det där med att Elinor skulle ha kalas i Sverige med alla sina kompisar. Nu har vi istället gjort så att det kanske faktiskt så får vi besök av vänner som skulle kommit på kalaset. It's a surprise for her. So. Ja, så vi kan inte prata så mycket om det. Yes. Men vi blir klara i Frankrike, det är i alla fall kontentan. Ja. Ja. Det blir en Frankrike-sommar. Ja. Istället för 17 grader och regn. Exakt. Agendan idag. Här uppe ska vi försöka få upp en regel som kommer att bära golvet. Normalt är de här golven instuckna i muren från första början. Så när man murade så gjorde man en paus, ett plant lager och så la man på undergolvet och sen så fortsätter man mura uppåt. Så att golvbrädorna brukar liksom vara instuckna i muren. Det har man inte gjort här. Här har man sågat av allting eller lagt till i efterhand. Vi vet inte exakt såklart för det är så länge sedan. Men de här golvbrädorna har hittills legat på en liten klack av typ betongputs. Den var inte i bästa skick så vi har tagit bort den och istället ska vi sätta en sån här gul regel som är 15 gånger 5 ungefär centimeter. Och den ska vi ställa på högkant under här och sen ska vi skjuta fast den med, vi ska sätta in gängstång som vi ska använda då, kemankare heter det. Så vi kommer göra hål i muren, sätta in gängstång med hjälp av en kemikalie som härdar och blir till nästan lika hårt som sten. Och det kommer att vara det som vi sen hänger upp den här regeln på. Det är planen i alla fall, så får vi se hur det går. Men det blir säkert jättebra. Så nu ska jag mäta ut hur lång regeln är. Här använder vi liksom de gamla hederliga svenska grejerna. Vi har ju fått presenter från folk här under månaderna. Bland annat tumstockar och även, för det vet jag att vi saknade från första början. Så nu har vi jättemycket tumstockar. Eller i alla fall typ 3. Och pennvässare och en svensk snickarpenna. Jag har liksom tittat lite och jag har inte än så länge inte sett några moraknivar här. Men det lär ju finnas misstänker jag. Säkert till och med svenska moraknivar också. Men det känns ändå bra på något sätt att ta fram en svensk snickarpenna och hålla på med här. Det är inte så ofta vi jobbar med trä liksom. Nu Lollis måste du akta på det för nu kommer det en stor regel här. I påsen ligger en lös mick. Du vet med en sån här guldmagnet. Akta på dig Lola. Annars kommer en regel och tar dig. Ja jäklar. Nästan. Just det, vi har inte internet här nu va? Nej, det finns inget internet här. Ja. Okej, den behöver kapas lite. Säg inget till Eleonora, för jag får inte låna hennes gatukritor, det har hon sagt av någon anledning. Så absolut förbjudet. Men jag ska låna gatukrita. Det är gatukritor från Momo i Sverige. Vi vill ha ett hål där. Så, och sen tänker jag mig att vi vill ha ett hål här. Och så vill vi ha ett hål, definitivt ha ett hål här va? Den Ja. där ser ju skitbra ut. Alltså fy om den spricker. Eller till och med där kanske. Där vill jag ha, inte där. Där. Exakt. Den där, riktig så. Vad finns det mer där man skulle kunna kötta i ett hål? Då? Det är en stor, ja. Stor är det. Ja, svårt att veta. Vi kör den här då. Bara för att. Det kommer ju ändå bäras upp sen med vad heter skit. det? Puts och skit. Blablabla. Kör den här. Ja, där. Och sen en typ här. Så.
Och den där, nu ska vi se, då markerar vi de som vi vill ha ganska höga hål. Eller vi tar till de här, tar vi. Där. Och du tänker dig regeln. Vissa stenar går ju ganska långt ner. Där kan man ju sätta den i mitten utan problem. Vissa andra, där är det ju en sten som är ganska högt upp mot taket som vi vill pricka. Och då får vi sätta hålet lite högre. Så får vi liksom växla lite plats. Så att det inte blir att den hamnar i skarven mellan stenarna. Alltså spontant så känner jag lite att jag typ vill putsa in den där regeln sen hellre än att den syns. Ja, det är ju också en option om man vill det. Vi får se hur det blir. Jag tror det kommer bli jättesnyggt att den syns. Så vi får se. Nu får vi, jag har också funderat på det, men då tar vi väl det längs med vägen, tänker jag. Ja. Det är inget tvång att det behöver ske. Nej, det behöver inte ens tas ett beslut kring det nu. Exakt. Ja. Så det jag tänker att vi gör nu trycker vi upp regeln mot taket. Stämpar upp den så den är på plats. Sen borrar vi rakt igenom där vi vill ha hålen. Så att vi får märken på väggen. Där vi sen kan... Vi går igenom en betongborr rakt igenom. Men en smal. Så vi först får, Genom hela huset behöver vi väl inte gå? Nej, absolut men inte. Men in i väggen? In i väggen. Men genom regeln. Ja, men varför har vi inte puts på först så det blir så helt rakt? Därför att det behövs inte. Okej. Nej, nu har vi stabiliserat upp väggen där den ska sitta, det räcker. Är inte det så här djur som bor där bakom då? Nej, det tror jag inte är något större problem. Vi kan ju peta in lite putsar under som vi skulle Kan vi vilja. inte bara göra en stort kletlager där och så sätta dit Då ser vi inte vad vi ska göra hålen. Sen borrar vi? Nej, vi kör. Okej. Vi kan, om du vill, så kan vi när vi har gjort allt klart, när kemankare och pinbultar är då klart, köttar vi då dit snusk. trycker vi på en massa puts och sen trycker vi dit Ja, regeln. så gör vi. Det vill jag göra. Ja, då blir det tätt bakom. Ja, det känns bra. Då har vi bestämt det. Okej, då ska vi upp med regler och stöd. Nu har vi fått den här på plats. Och då ska vi borra hålen, pilothålen för betongborren. De som jag har markerat här nere, under, de är de som ska vara låga. De tänker att du sätter ungefär Du har 5... något eget system här. Du får bara säga vart jag ska borra. För nu tappar jag. Det Okej. är högt och det är lågt. Ja. Och det är pluttar och det är streck. Och det är gult och det är blått. Börja med dem där du står. Där, mitten på regeln. Det var i fel och det var rätt. Ja. Lite längre till höger. Lite längre till höger. Där blir bra, kör. Men jag dödar borren om jag kommer in, va? Ja, så du vill bara gå igenom precis. Backa ut lite så du får ut spånen. Det blir lättare. Så, fortsätt. Ja, men bra. Precis så långt som borren borrar egentligen kan du gå igenom. Så inte riktigt. Typ 1 centimeter. Ja. Så, backa. Så, perfekt. Ja, bra. Det är sjukt att du når, älskling. Och nu måste vi stå på tå också. Ja, du måste stå på tå. Jag står på 4 våningar upp på en stege. Vänta, är det här ens maxfart? Nej, det var det inte. Nej. Så. Och här då, vad kommer vi fram till här? Mitt i. Älskling, det är du som har kommit fram till allt det här. Jag fattar inte alla dina markeringar, vad de betyder. Oj, vänta. Så. Hela skiten har nu på att ge sig. Ja. Så, okej. Gött. Då går vi över på betongborr. Jag gjorde ju ett extra jobb för ett företag som, ett nystartat företag som höll på med larm och lås och sånt. Jag jobbade med sånt förut. Så jag hjälpte dem att installera massa lås i ett nybyggt hotell. Och det här var precis innan tsunamikatastrofen, tror jag. Så ägaren till den här, jag var hem till honom och hämtade den här. Han var en av ägarna till företaget. Jag hämtade den här och hela familjen försvann vid tsunamikatastrofen. Så jag hade liksom ingen lämnat tillbaka den till. Så den är med sedan dess. Ja, den har ju fått leva ett ganska sorgligt och hårt liv med oss. Ja, den är För vi har 40 inte år i varit år. så snälla. Nej, den är 40 år. Men det är... Bosch funkar bra tydligen. Då. Sorglig historia det där faktiskt. Ja, sorglig historia. Väldigt.
Ja. Hörselskydd. Ja, men det jag tänker är att vi vet inte hur det ser ut. Stenarna kan ju vara så här små på framsidan, stora inuti. Man vet ju aldrig. Därför tänkte jag bara köra på. 3 hål är skitbra. Och egentligen så tycker jag att det räcker med typ 1 meter mellan varje hål för att det ska funka. Det behöver inte vara supertätt. För att kommer ändå putsa under. Och det Ska är vi redan... dra en rand med betong under då? Vad sa du? Ska vi dra en rand med betong under? Nej, ingen betong. Det är förbjudet här. Vi gjuter pelare i betong, men nej, inte i väggarna. Det gör vi inte. Det tycker inte jag. Men Arne sa ju att det är lugnt med de här stenarna. Att vissa stenar tål jag vet. andra inte. Jag vet, men det känns fel i magen. Eller? Ska du börja bygga med känslor då? Nu har vi 4 bra hål. Får vi väl berätta att vi är inte så svettiga som vi ser ut. Nej. Några har sprayat ner oss med vatten där. Ja, precis. Det är skönt. Just av den anledningen är vi inte så svettiga som vi ser ut. Nej, faktiskt. precis. Det var väldigt svårt. Pinnbutt ska vi se om de går i hålen nu då. Men det måste de göra gott och väl. Känns som att de borde det. Ja, inga problem. Det finns gott om space. Den där hoppar vi över och så kör vi den där. Ja. Och du ska ju få in smet där i också. Ja, det är gott om plats. Den är nästan dubbelt så stor som pinnbulten. Men jag undrar hur vi ska göra. Om vi ska kapa pinnbulten. Det gör vi såklart först då. Okej, är du beredd? 10 grader till 20 grader, 20 till 30 grader, 5 minuter. Oj. 30 minuter till full styrka tror jag. Okay. Tror jag. Det här är ett kemankare. Kemankare funkar så att det är 2 stycken komponenter. I det här fallet så är det 2 stycken typ plastpåsar i en gemensam tub. Och när man pressar ut det i den här blandningspipen så blandas det och blir liksom till en mix som kommer ut. Och när den blandas då börjar den härda. Så på typ en kvart så kommer det här vara stenhårt. Vi kommer att trycka in pinnbulten. Så fort vi fyller hålen så trycker vi in pinnbulten i. Och sen så låter vi det härda. Så om en halvtimme ungefär, då kan vi liksom sätta upp balken. Den här bär 450 kilo per fästpunkt. Så den svaga punkten kommer liksom inte vara kemankaret. Det kommer vara något annat, antar jag. Så kör vi i alla fall på den. Då ska vi se. Kommer vi blandat där. Tänk att någon har suttit och räknat ut exakt hur mycket de här kurvorna ska vara för att det ska blandas perfekt i slutändan. Det roliga är att vi har ju jobbat med ett företag i smyckesföretaget som tar fram limmer. Olika lim. Ja. Det känns lite pulvrigt där inne, hörru. Det gör nog ingenting. Så. Okej, påplanka. Hörru, det smetar järnet här. Så. Nu vill inte jag göra det där, trycka på det där utan handske, men jag hade velat trycka till det men där ska lite. du ha någon liten träbit och smeta med? Ja. Men det droppar på mig om jag går Oj. här under. Våra pinnbultar sitter på plats. Och det gick åt en halv tub kemankare. Vilket är bra. Vi har en till. Ja. Och vi hade kunnat använda typ hälften så mycket. Men Jag vet, jag såg det. Ja. Men då hade det säkert fastnat i pipan. ja, plus att vi hade inte vetat om det blev helt fullt i hålen. Så om en halvtimme så är det här fast nog för att tuta och köra. Ska vi gå in och äta lunch? Vi kan göra en sak först innan vi gör det. Och det är att nu när vi väntar så kan vi göra hålen större i själva regeln. Och göra klart försänkningen och det där. Så vet vi att då kan vi bara hänga på den när den är klar sen. Sen kan vi käka lunch. Vattnet är avstängt i byn och alla är jättesvettiga. Så nu bestämde vi att vi åker fram och tillbaka till år. Det är bara 10 minuter för oss. Så bara plumpsar vi ner i vattnet. Och så förhoppningsvis när vi kommer tillbaks så är vattnet igång igen. Är familjen redo? Ja, jag tror vi är det. Vi behöver det här. Ja, vi behöver det. Vi
Idag ska jag inte allt slå ihjäl mig i vattnet. Vi kan försöka överleva. Ja. Ska vi försöka få pappa att överleva idag? Det är ett bra mål. Tror han klarar det? Och Henry. Och Henry. Ja, hej. Du ska också bada, Ja, Henry ska också bada. Det här var brutalt skönt. Det här behöver vi göra fler dagar i veckan än vad vi har gjort hittills. Ja, verkligen. Ett bad senare då. Gud, jag blev jättetrött. Ja, ett bad senare och vi är tillbaka hemma. Nu gör vi så här, du tar telefonen, du tar kamera. För jag får inget gjort, eller? Du står bara och gäspar. Så ska jag sätta på mig handskar så jag kan lyfta. Nu hade jag kunnat tänka mig så anständigt. Ja, det hade du kunnat tänka dig. Ja. Ja, det var mysigt. Ja. Vet du vad? Snart har vi en terrass. Alltså nu kommer jag inte orka gå och byta skor. Du går i barfota och skor, då tänker jag faktiskt jobba i de här. Ja. Så det är så. Ja. Hörru, tror du att det här funkar nu då? Ja, jag hoppas det. Ja, det sitter. Gör det? Ja, det sitter. Gött. Så frågan är om vi kan trä på de här nu då. Ja. Hej kärlek. Vi kör nästan uteslutande URs program för Eleonora för att de är lugna, fokus på lärande och utbildande. Och det blir inte där pumpande med liksom intryck i snabb takt. Vi tycker det är jättebra. Så det är det hon tittar på. Nu kollar hon på vilda djur och så. Då lär hon sig massor och så är det liksom underhållande på samma gång. Kan verkligen rekommendera den. Eller URs app. Den är jättebra. Nu så. Nu sitter den jättebra. Så. Och sen åkte ut här borta igen. Ja, jag tror vi får ta dem en och en. Precis. Väggen är ju inte rak. Nej. Vi har gjort ett misstag. Vi skulle inte ha kapat dem så här korta. Vi skulle ha kapat dem längre. Och kapat efterhand. För att väggen går ju så här. Så vi kan inte räkna med att den där... Som Vi skulle också nu ha hade vi puts tur. under nu. Ja, men det kan vi prutta upp där under. Men vi förutsatte att avståndet från väggen var rätt. Men väggen går ju så här. Så vi kanske måste ha långa, några korta. Ja, just Det tänkte vi inte på. Vi bara körde det. på. Var ju väldigt... Men då får väl plankan vara lite boinkad då. Ingen kommer se. Man kommer aldrig se det. Det är inte... Jag har väl aldrig varit rakt. Alltid snett. Ja. Men jag tänker att vi... Vi kör fast den där som sticker ut där. Där har vi en som sticker ut. Den Ja, ser man ju tydligt. Den drar vi. Ja. Och sen så tvingar vi de andra på plats och drar dem. I efterhand då. För nu är vi 5 minuter bort från att kunna släppa stämpeln och ta bort den här regeln i taket. Gud vad skönt. Ja, nu kan man röra sig i det här rummet igen. Vi måste ta ner allt. Snygga till pinnbultarna med gängan. Eller med vinkelkapen. För gängan är inte bra nog. Så den tar liksom inte gänga. Nej, det var bättre på andra sidan. Men har vi ingenting man kan bända med något rejält nedrans skit då? Men vänta, varför ska vi ha loss den nu igen? Vi ska snygga till det där. Ja, jag kan inte göra det. Jag kommer inte åt med vinkelkapen i hålen. Alltså, vi måste. Tänk till nu. En spad. Ja, men spadar är väl gjorda för det här, tänker jag. Men bra älskling! Det är väl det man har. Jag är här borta och håller i och du tar bort den där borta. Går det bra det eller kan du få ner den ändå? Ja, nej, du behöver stå här och hålla så jag kan gå dit. Upp. Du kan inte sänka ner den. Så. Med en arm. Jag har ingen chans att vinkla den nu. Ja, men jag har. Om du släpper den nu så tar jag. Jag ska bara... Oh. Daniel! Ja, jag ser. Men jag kommer. Jag tror jag slog i den här mickgrejen nu. Kolla den. Nej, det verkar vara... Jo, men hela min vikt kom mot den. Ja, jag tror vi har mick. Så. Det jag försökte alltså inte tappa plankan. Ja, men alltså, Så att gud, kan du bara... Alltså, det gör ingenting om plankan ramlar ner. Det är du som är viktigare. Jag kände bara att det var dumt. Och det är faktiskt så här... Anledningen till att jag kan säga det är för att jag tror att golvet Jag går håller sönder för mer än plankan. plankan. Hade det varit så här, golvet inte höll för plankan, det här har jag sagt. Nej, men det var Släpp inte jag plankan. var så här.
inte vad du ska göra. Vi kanske inte kan Jag vara... behöver ha steg om jag ska nå. Ja, exakt. Men jag kan ta en stol, älskling. Här, kolla. Vi har ju faktiskt stolar här. Det här är ju helt fantastiskt. Nu är den på här. En är på. Men, fel Den är sida. på. 2 är på. Ja. Då är det bara våldar de andra. Ja, en liten hammare då. Så, där. Någonting. Så. Ska vi se om det fortfarande går att få på den där muttern nu då. Eller om jag sabbade gängen igen. Nej, säg inte så. Så. Kolla här då. Stort ögonblick här. Underbart. Men nu fick jag inte min puts där bakom. Nej, du får prutta in putsar. Det kommer ju inte ske. Här nere i kaoset sitter världens bästa prinsessa och badar i en pool som hon har fått av Magnus idag. Supernöjd. Ja, precis. Ja, den åker ju neråt. Jag ser det. Så. Nu vilar taket på den här sidan på regeln. Hurra. Ja, för den är i hålet här uppe, va? Ja, så Ja, men där är då det så. på den sidan är det lugnt. Ja. Ska jag komma och ta stämpeln, eller? Älskling. Så, Snyggt jobbat. mycket bra. Då är vi stämpfria. Stort! Det är andra gången i det här bygget vi är stämpfria. Bra jobbat, älskling. Ja. Nu äter vi middag. Ja, det är vi. Nu äter vi middag. Ja, det var det. Det var den här veckans avsnitt. Tack för att ni har tittat och tack för att ni stöttar oss. Tack för att ni gillar, kommenterar och allt sånt där. Och tack för er som har blivit medlemmar. Vi uppskattar det jättemycket som sagt. Och tack till alla er som köper coola tröjor. Alltså det är ju ett gäng där ute som går runt med våra snygga frankofiltröjor. Så att det är vi jätteglada för. En sak som jag glömde säga i början av avsnittet. Tack till alla er som kommer fram när ni springer på oss ute på stan. För det är väldigt många vi träffar när vi är ute och rör oss kring på loppisar eller när vi är och badar eller bara handlar på Super U eller någon annanstans. Så är det ofta folk som kommer fram och vi är så glada varenda gång. Vi blir så glada. Så kom jättegärna fram och säg hej. Vi uppskattar det jättemycket. Nu är det terrass på G. Nu är det, när jag spelar in det här så har vi fått bygglov för taket. Så äntligen kan vi börja lägga det nya taket. Och det är vad som kommer komma kommande veckor här nu. Så fort det blir lite svalare, för det är sjukt varmt. Ja, med det sagt, tack så jättemycket. Vi ses igen nästa vecka. Ha det så bra. Hej då!